Nu börjar det dra ihop sig inför långseglingen till Medelhavet och vi kämpar på för fullt med alla förberedelser. I det här avsnittet kommer ni få följa med när vi vårrustar båten, våtslipar, målar, installerar peke och byter ut hela elsystemet. Men även om vi känner oss någorlunda i fas så är det lätt att känslorna ibland tar över. Det är så himla överväldigande bara. Mycket av det vi gör nu är ju helt nytt för oss. Jag är väldigt stolt i alla fall över hur bra du klarar av det. Stort tack för att ni är med på vår resa. Glöm inte att gilla videon och prenumerera. Det hjälper oss supermycket. Äntligen! Äntligen är det dags att tvätta vår smutsiga båt. Vi ska tvätta henne. Vi ska skrubba henne. Hon ska bli så fin. Och vi ska våtslipa. Och vi ska måla. Och massa grejer. Så det ska bli sjukt. Nice. Och vi är lite stressade över hur vi ska hinna med allting. Men med bra planering och ett gott humör och bara hopp om att allt ska gå ihop, så kommer allt gå ihop. Det är så konstigt att vi står på land. Det känns som att vi borde gunga. Så jag liksom parerar lite hela tiden, men vi står ju helt still. Det är lite konstigt. Vi börjar nu vår boatyard-säsong. Men jag tänkte att det första jag ska börja med är att jag ska ta bort namnet på båten. För vi ska byta namn på båten. Och det kommer vi att annonsa snart i ett annat avsnitt. Vi håller på att kolla lite på design, hur vi ska sätta upp det nya namnet. Hon kommer få en liten ny look. Så att det ska bli väldigt spännande faktiskt. Nej, men jag ska väl börja då. Bort det här namnet. Hon har hetat Filippa 2. Men vi tycker inte riktigt att Filippa passar oss. Och Filippa 2 passar inte heller, för det här är vår första båt. Det är också så att båten hette inte heller Filippa 2 från början. Den har redan bytt namn flera gånger. Och eftersom vi gör så mycket projekt på båt. Så det är inte otur, okej, det är inte otur. Det är lugnt. Vi kan inte liksom inte få byta namn på en båt som redan har bytt namn. Plus att vi redan skrivit in i vårt internationella dokument det nya namnet. Så att det finns ingen återvändo. Funkar? Ja. Och vårt nya namn är Ha 2. Ha 2. Bra va? Det är bra. Nu är vi strax färdiga med att tvätta av och skrubba hela båten. Vi fick ett bra tips förra året att använda skruvdragare med såna här borstar på. Det är sjukt effektivt för att rengöra uppe på däck. Ner i alla de här groparna liksom i den här greppiga delen av däcket. Så det har gjort susen. Det ser jättefint ut där uppe nu. Alltså, vi vaknar upp till det mest fantastiska vädret. Kolla på det här. Wow. Men det var bara att trotsa vädret, ge oss ut i regnet och påbörja våtslipningen av vår vattenlinjerand som ska målas över. Passande väder för lite våtslipning. Så, jag älskar regn! Om det blir uppehåll imorgon så kommer vi måla över den här randen med en annan färg. Nu så våtslipar vi bara över de gamla så att den nya färgen får bra fäste helt enkelt. Då är det dags. Och för det har vi kallat hit förstärkning. Storm! Ska vi byta om? Let's gear up. Ett, två. What? Wow. Damn. Vi kör då. Kom, jag bara, jag tar den. Så vi kommer köra första lagret runt båten. Får vi se hur lång tid det tar att torka.
Hej, det är en ny dag. Vad ska vi göra då? Det är äntligen lite varmare ute igen, så nu kan vi fortsätta lite jobba. Lite varmare, det är typ 6 grader istället för 3 grader. Ja, så nu kan vi i alla fall göra någonting utomhus. Och vi ska lägga nästa lager på vår vattenlinje. Mm. Så det ska bli kul att göra det. Det ska bli kul att dra bort tejpen sen och se hur det faktiskt blev. Spännande. Vi kör. Vi lever lite som typ så här hoarders. Vad är det? En hoarder, det är en sån som samlar massa grejer. Ja, verkligen så. Vi har fått massa leveranser från Watsky som vi ska installera. Ja. Men innan vi installerat det så är det ju bara massa lådor. Oj, försiktigt. Så nu står det bara massa grejer överallt. Ja. Men vi kan inte göra någonting åt det. Vi har försökt liksom få fram en plats där. Här kan vi sitta. Nu är det ju inte alls jätteroligt att vara här inne. Men det funkar för att vi vet att det är tillfälligt. Men det är, ja. Det är inte jättenice. Nej, det är väldigt rörigt. Men ja, ni ser ju, det är grejer överallt. Och där fram har vi bara lagt massa saker. Som sagt, det är bara tillfälligt. Det är tillfälligt. Mm. Nu. Är det dags att ta bort tejpen? Ja. Jag hoppas verkligen att det här blir bra, annars kommer jag typ börja gråta. Oj. Nej. Nej, jag tror det. Jag tror bara att den var lite trasig. Dra i den över precis. Den ser ut att bli bra alltså. Ja, det blev ju bra tycker jag. Ja. Absolut bättre än vad jag trodde. Den är lite ojämn på vissa ställen. Det är väldigt fint när vi får på liksom nya namnet. Som fixar lite andra grejer också. Prövat. Men det finns ju även en baksida av allt. För mig har det varit väldigt överväldigande. Och känslorna tog till slut över. Hur går det? Det är mycket bara. Jag vet inte. Jag tror bara att jag blir mer typ påverkad alltså känslomässigt än vad du blir. Det tror jag också. Jag tänker mer på allt. Det är lite som att du tycker att du är mycket smartare med det. Nej, jag vet inte. Jag bara, alltså, det är en läskig grej vi gör. Ja, det är det verkligen. Jag tror bara jag har hållit in det ganska länge typ. Man har liksom bara kört på och bara så här varit väldigt fokuserad på och förklart saker, men nu så någonstans så bara känner jag att det är så himla överväldigande bara. Det är så mycket nytt som jag inte förstår. Det är väldigt mycket vi måste göra för första gången hela tiden. Och alla installationer, då är det saker man ska lära sig. Men efter varje installation så känns det ju som att man förstår sig på saker lite bättre. Liksom. Men sen är det också den här känslan av att vi har en tidspress tror jag, som är lite jobbig. Att det är så här, vi måste hinna med klara så vi kan komma iväg i tid. Man vill ju njuta av det här vi gör nu också. Och det är ju lite svårt. Bara gå upp och ner hela tiden. Ena sekunden så är jag jättetaggad och tycker det är jättekul. Och sen andra sekunden så bara, nej det är skitläskigt, jag vågar inte. Ja. Jag är väldigt stolt i alla fall över hur bra du klarar av det här. Tack. Ja. Jag är glad att jag har dig. Även fast jag är lite jobbig ibland. Ja, men det är jag också. Ja, det är sant. Det här är Anton, vår nya vän. Hur lång är du? 1,97. Och Bianca, du är? 1,70. Så för mig är det perfekt alltså. Ja, ja det hade men, gjort fast. Vi ska sätta på ett peke. Ja, det är det. Bra. Så vi stod precis och pratade lite om hur vi ska göra det här. Och det är inte jättekomplicerat. Vi har en liten, man får med en sån här, liten Lego liksom guide, instruktion. Instruktionsmanual, precis. Vad var det vi sa? Vi tänker att vi hänger upp den i fören med lite tampar. Som ni vill ha den. Ja. Och sen, ja, borrar vi fast den. Och som jag har förstått det så är det viktigt att tänka på att följa båtens linjer när man monterar ett peke. För jag tror att alla har väl sett båtar där peket är plant med vattnet. Ja, exakt. Ja. Ja. Men många båtar har ju liksom fina linjer som går upp lite. Och då har vi fått höra från olika håll att ja, men det viktigaste är att peket följer formerna för att det ska bli snyggt. Så det är väl det som kommer bli mest utmanande nu när vi står på land. Och vi inte kan stå precis in till en brygga. Nej. Och göra det här. Stå uppe på stegen. Precis. Det blir kul. Den kommer på plats. Det är vad det är. Vi kör på helt enkelt. Yeah. Vi börjar med att få upp den med, på något sätt med tampar och bara få en liten referens helt enkelt. Så tar vi det därifrån. Ja, men så att det är den och den.
De här är 10:an, 7:an, 6:an. Det är 4 av dem, så att det är verkligen. Man ska ju följa det, men man vill inte. Ja, för det är också konstigt. Åh, oh, gud vad läskigt. Ja. Galet, vad tjockt det var. Ja, så vad har hänt? Ja, vi har gjort jobbiga grejer. Det är bara hål i båten, de två första hålen. Okej, ja, men det gick väl bra. Ja. Känns som ändå. Det är ju lite läskigt. Jag kommer att sitta rakt. Ja, det står att se. Sen är problemet att båten står ju snett också på land. Ja, så när ställer vi till det lite. Det är lite exakt. Svårt faktiskt att se. Så när vi står och tittar är det så här, ja, det ser ju typ rakt ut. Men det ska ju också kunna vara snett. Det vi gjorde var ju att vi knöt upp peket först. Mm. Så vi skulle se vart den hamnar någonstans. Mm. Och så ritade vi ut var vi skulle borra. Ja. Mm. Och så mätte vi lite och såg att det hamnade på till synes rätt plats, förhoppningsvis. jag tycker det ser bra ut. Den här kommer ju gå sen under. Mm. Men den gör vi sist. Man kan liksom skruva lite på den här, förlänga och sänka lite beroende på hur mycket lutning man behöver ha och vart man behöver sätta den. Så då har vi lite flexibilitet i hur vinklad peket blir i höjd. Vi vaknar upp till en lite finare dag. Hur mår du? Jag mår bra. Det är skönt ute. Mm, det är lite skönare ute, så det är fortfarande ganska kallt. Men... Igår var det verkligen. Igår var inte kul. Nej. Men vi fick ganska mycket bra gjort. Ja. Det känns skönt. Det känns jättebra. Peket är ju verkligen en sån grej som en stor installation. Mm. Och nu har vi kommit väldigt långt. Vi har lite kvar. Kan du hålla den här? Vi måste lista ut exakt vilken vinkel vi ska ha. Kan vi gå fram? Ska jag visa. Det vi gjorde igår var att vi fäste peket i höjd. Sådär på sidorna. Men vi har fortfarande inte fäst den nedre stävet. Det vi behöver se över nu idag då, det är vinkeln på peket. Man vill inte att den ska gå för platt, utan vi vill att den ska följa båtens linjer som vi har pratat om. Och det vi ska testa nu, det är att lyfta upp ankaret och få det i position. Så vi ser lite vart vi vill ha det och högt upp vi vill att den ska vara. Vi ska också kolla var exakt ankarspelet kommer hamna, så att de kommer bra i linje med varandra. Och nu kom Anton här precis, så då är det dags att sätta igång. Men nu ska ni ha stort ankare. Åh, oh, vad glad hon är. Oj, vad är det så spännande? Så efter en förmiddag av att få på peket så kan vi nu äntligen bocka av det. Det är inte helt klart, men vi är på god väg. Nu är det bara ankarspelet kvar och själva tiken på. Tänkte att vi ska gå vidare med ett annat projekt som också är väldigt viktigt. Vi ska byta ut de här gamla displayerna till ekolod, fartmätare, vindmätare och så vidare. Vi har ju nytt här nere då, som vi ska sätta in. Det är okej att man är rädd för spindlar, Erik. Så jag är inte rädd för spindlar. Jo. Nej. Men det är verkligen helt okej. Alla är rädda för olika saker. Det är okej att tycka att spindlar är äckliga. Man behöver inte vara rädd för spindlar. Varför det? Fast du är ju lite rädd för dem. Varför är jag rädd för spindlar? Jag kan ta i den här. Det var en spindel. Jag kan också ta i. Är det en spindel här? Var är den? Det var en spindel här nu. Nej. Jo. Det är det inte. Jag sa att du var rädd. Jag är inte rädd. Ja, oh, där. Den är jättedöd. Kolla. Ja. Okej, här. Håll den så här. Jag sa att du var rädd. Ja, men om jag skulle göra så här mot ditt ansikte. Exakt. Du gjorde inte så. Det gjorde du visst. Ja, det var lite äckligt att ta en död spindel. Ja, det var faktiskt det. Det var lite roligt. Vi undrade varför vår... Det är en tidigare ägare som har satt dit en motortemperaturmätare på den här. Och vi undrade varför inte den funkade. För de sa bara, den funkar inte. Så kollar vi under här. Och den har ju gått av. Den har ju gått av dels. Kabeln är helt av. Och sen ska det sitta två batterier i den. Men det sitter bara ett batteri. Det finns dubbla anledningar till varför den inte fungerar. Det är liksom inte så konstigt. Det är lite batterileverans. Ja, det där är ju sjukt. Alltså. Ton, ton, ton! Nice!
Sen kom även Seldén över till oss, som tillsammans med Bodings segel hjälper oss med ny segel- och riggutrustning. De och riggexperterna på Doghouse gick igenom vår rigg och utvärderade vad som eventuellt behöver ses över eller bytas ut. Överlag fick masten ett godkänt betyg med tanke på åldern. Då är dagen kommen som vi har längtat efter. Vi ska byta ut hela elsystemet och vi har vår fina vän Anton här som en räddare i nöden som ska hjälpa oss med den här installationen. Hur känns det? Det känns bra. Jag känner att jag har en förståelse av vad det är vi ska göra för någonting. Men jag känner inte att jag förstår mig på hur vi ska göra det. Vi var ju lite fram och tillbaka om vi skulle köra blybatterier, AGM-batterier eller litium. Vi blev övertalade att faktiskt köra litium. Så att, hur känns det för dig, Anton? Fantastiskt. Watsky har gett oss alla olika typer av laddare vi behöver. Allt från regulatorer till solceller, batteriladdare. Och här är ju liksom alla olika grejer vi ska installera för att få allting att funka. Som jag nämnde tidigare så var vi inne på att vi skulle ha AGM-batterier, alltså blybatterier. Men ja, vi blev övertalade. Yes. Att byta till litium. Största fördelen med litium versus blybatterier är att man kan använda mycket mer av batteriet. Så att vi kommer ju ha mycket mer. Och kunna förbruka. Förbruka, ja. Helt enkelt. Andra fördelen som jag har förstått också är att de är lättare att ladda från typ solceller och sånt. Ja, det går så mycket snabbare. Vi har två stycken olika regulatorer som tar emot laddning från solcellerna. En lite större, en lite mindre. Sen har vi den här DC-DC-laddare som ser till att generatorn som sitter på motorn ger ifrån sig rätt... Ja, rätt värden. Ja. Rätt ström. Och den är ju verkligen essential, som jag förstår det, om man ska byta till litium. Men vi kommer att få batteriladdare också. En som laddar förbrukningsbatterierna från landström och en batteriladdare som laddar startbatteriet från landström också. Precis. Sen har vi en sån här smart shunt som är till för att bara övervaka. Vi kan se hur mycket vi har att leka med, hur mycket vi råt och så vidare. Och sen kan du berätta lite om vad mer vi kommer koppla på det här. Vi har ju massa olika givare, timblåslarmet, till exempel nivå, vattennivå om det börjar komma in vatten. Då har vi en liten givare nere vid kölsvinet. Mm. Sen har vi ju rörelsedäckare också om det blir inbrott i båten. Precis. Som vi ska upp med. Och allt det här ser du ju i din telefon och kan larma på och av. Det var ju det som var så himla nice, för du visade ju ditt system. Då kunde vi se liksom vattennivå, om det var någon hade kommit någon vattennivå. Du kan se liksom batterierna, du kan se inbrott, allt möjligt. Hur varmt det är i båten eller hur kallt det är. Så på det här systemet så kommer vi koppla på längs med alla olika delar, olika, vad är det du kallar det, reläutgångar som gör att vi kan liksom se det direkt i mobilen. Svinfett. Let's go! Här har vi gjort en skiss över er båt med alla delar, allting ska kopplas med alla era förbrukningsbatterier, startbatteriet, eftersom det blir ett tvåbanksystem. Ja, men det blir ändå bra. Välkommen. Tack. Vem är du och vad ska du göra? Fredrik heter jag och jag hjälper er att montera el tillsammans med Total Säkerhet. Precis. Är du Mr. Total Säkerhet? Mr. Total Säkerhet. Yes. Anton och Fredrik, dessa stjärnor, kämpade på i dagar för att dels få loss vårt gamla, något ologiska elsystem och installera vårt nya litiumsystem. Det här blir den snyggaste kabeln hittills. Nu håller vi på och plocka bort skräp, för vi är färdiga i princip med vår nya elinstallation. Bianca sa vi. Nej, det har vi verkligen inte gjort än. Det är de här stjärnorna. Hej. Hej. Oj, hur mycket syns det här egentligen? Ja, men det gick ju bra där. Tre dagar senare. Så Erik håller på och gör något roligt. Jag håller på att bygga ihop vårt NEMA 2000-system. Så för att illustrera lite hur det här fungerar. Här har vi själva slingan, själva systemet. Varje instrument, till exempel en sån här display, de har vindmätaren till exempel. Varje instrument har en sån här del. Och så sätter man en kabel som går från instrumentet, en NEMA 2000-kabel, som går till den som är uppe på, så. Och sen går den till instrumentet, sådär. Och det gör att när man sen kopplar på den här på systemet, så, och så skruvar man, då talar det här instrumentet med resten av systemet. Så i den här slingan så kommer vi också koppla på plotter, autopilot, och då kan alla de här olika instrumenten prata med varandra. På mitten av slingan så sätter man den här strömkabeln som driver den utrustningen som drivs av strömmen i den här slingan liksom.
Storm! Jo! Du är tillbaka! Ja! Vad händer? Målar en båt. Blå. Fin blå färg. Kolla. Alltså det här är så mycket roligare än den förra färgen. Så nu är vi inne på andra lagret av vår bottenmålning. Och vi har haft WC17, vilket är en färg som kommer förbjudas. Så vi har behövt måla över först ett lager av så kallad conversion primer, så att man kan måla på en ny färg efter. Och då är det viktigt att göra ett ganska genomarbetat förarbete för att det ska fästa på rätt sätt. Först högtryckstvättades ju båten när vi lyfte den. Och sen efter det så har vi också båtslipat, alltså tvättat båten också med rengöringsmedel. Sen kör man på den här liksom conversion primern för att den nya färgen ska liksom fästa. Vi kommer köra på en kopparbaserad självpolerande färg. 3 lager på den här rosa färgen. I botten så kör vi en blå färg så att vi märker också när de två andra översta lagren som kommer vara ljusgrå har liksom försvunnit. Då ser vi att när den är blå, då vet vi att okej, nu är vi nere på vårt sista lager. Och vi har förstärkning som ni såg. Storm är här. Och medan de gör det så ska jag börja polera det här. Den har alltså gått från mörkblå till babyblå till typ någon form av rosa, grå, vit som ska vara den slutliga färgen. Den är lite svår att arbeta med bara för att när man liksom drar, ibland följer färgen under typ med. Men det blir ändå ganska bra alltså. Det ser väldigt fräscht ut. Vi kämpar på. Det enda som är jobbigt är att man får färg i hela ansiktet och i håret. Ja, det bästa är att vi har ju så här skydd och dräkter. Ja. Men det blir lite varmt. Igår fick vi skrubba i duschen. Jag har fortfarande kvar på mina armar. Ja, men vi bytte ju från... Det är 3 lager självpolerande färg. Den nedersta är illblått. Mm. Så att de 2 övre lagren liksom blir lite fläckiga och lyser igenom. Det är ganska tätt, men det är lite osatisfying. När vi såg det första lagret i blåa så var det verkligen helt perfekt blått. Och sen så bara... Men ja, det blir bra. Det viktigaste är att det funkar bra. Ja, det viktigaste är att det funkar. Och ja, att späckhuggarna inte tycker om det. Ja.